Här är Oskars frys. Oskar äter bara kvarg, så att det lär bli jag som lagar maten. Let's go! Du är ju lite bättre på att laga mat än vad jag är. Jag är den enda av oss som faktiskt kan laga mat på riktigt. Okej, det är mycket som händer nu. Ja, jag tror Oliver tar hem det här. Ja. Sy! Jag ska åka och hämta Kajsa-Lisa från tåget. Jag hoppas att hon inte har tänkt att vi liksom ska starta dagen nu. Jag är så jävla redo att köra igång dagen. Vad ska vi ha då? Vi tomater. Ska ha så, ja, massor med tomater. Tomatsoppa. Ikväll så ska jag äta middag med mina kompisar Oskar, Denise och Niklas. Behöver ja, men då kör vi så. Vad är det mer du alltså, fyller ut? Ska du ha någon grädde? Eller? Ja, tänkte en havregrädde. Till middagen så tänkte vi laga en tomatsoppa. Och sen tänkte vi köpa en fetaost till som man kan smula på. Jag kommer inte äta den för jag är vegan. Men alla andra kommer äta den. Kör. Jag tänker om de har någon sån här timjan. Du är ju lite bättre på att laga mat än vad jag är. Tack. Så jag tänker att det här med smaker, det är... Men jag kan här är inte få skryta, men jag är ganska bra på att laga mat. Det är ändå ett stort intresse hos mig. Almy är bossen i köket, ja. Jag är den enda av oss som faktiskt kan laga mat på riktigt. Jag får hjälpa till ibland. Denise äter bara TikTok-pasta. Hon är mamman i familjen. Det lär bli jag som lagar maten. Vad var det? Var det till 10:30 vi hade det här rummet, eller? Ja, sen så är det lunch och sen så är det nästa ställe. Är du säker? För just nu är vi i mitt huset. Ja, alltså det är, och så nu kommer natur sen och sen är våra. Ah. Det vi ska göra nu är att blåa som steam. Alltså vi ska gå och bovla. Det är ju väldigt skönt att ta och bryta av så här efter lunchen. Vi är ju studerat ganska intensivt. Men det är bra att det är liksom allting instängt på så här på vintern när det är så här minus 40 grader. Nu vet jag inte om det kommer bli så kallt, men... Jag tror inte det blir minus 40. De som ska följa med är Oliver och Niklas, och de är mina klasskamrater. Får du backa lite? Hajboxen! Hajboxen. Jag pluggar 3 dagar till en 2 månaders tid. Alltså kul. Det kommer gå bra. Det är bara göra gamla tentorna och hoppas på det bästa. Det borde gå bra. Vad ska vi googla vad det är för någonting? Ja, snälla. Ja, vilka frågor gör ni ens? Vi har problem 3 på... Från utsidan skulle jag säga att Christian är ganska kaos. Jag tror det betyder lite rytare. Ja, i ett ställverksschema. Ja, men fan. Är det ett skämt? Alltså, men jag tror ändå att han har ganska koll på vad sitt egna kaos, att säga. jag tror jag fattar nu. I got it. Jag kommer klara att ta det, tror jag. Åh! Nej! Bara en kvar alltså. Shit alltså. Nu när restriktionerna har släppt så är det ju lite läskigt. Men samtidigt så är det kul att gå tillbaka till normala aktiviteter och hur det var förut. Jag hoppas på för strike. Strike? Nej! Okej. Oliver tar hem det här. Sy! Jag är tillbaka till matchen. Man måste typ skruva den där på något sätt. Alltså. Jag hade otur. Bollen var dålig. Jag förlorar med 1 poäng. Jag är väldigt bra på att packa när jag ska åka. Och när jag ska åka hem så är jag väldigt dålig på att packa. I dag efter att jag har skrivit tenta så ska jag ta nattåget till Stockholm. Men jag har ju liksom till och med såna här fina packpåsar som jag använder på vägen dit och inte på vägen hem. Och min kompis Kajsa-Lisa hon kommer med tåget dagen efter mig och ska hänga med mig och min familj. Och det tycker jag är jättemysigt. Sele och lås. Och min bok.
Jag och Kajsa-Lisa ska klättra och vi ska faktiskt bo 2 nätter på ett vandrarhem också. Och bara ha liksom egen tid. Sen är det väl egentligen bara datorn och mig själv. Det är inte ens vad vi ska laga för någonting. Nej, vi ska laga tomatsoppa. Tomatsoppa, ja. Jag tror att tomatsoppan kommer bli god. Men jag vill inte heller jinxa något och bli jättebesviken sen. Ännu mer tomat. Vad är meningen? Så, här är Oskars frys. Ska vi visa Oskars kyl? Det är väl kyl. Det är liksom mjölk och ost här. Oskar äter bara kvarg. Denise äter bara TikTok-pasta. Så att det lär bli jag som lagar maten. Vilken soppa var det som smakade pink? Det är min ärtsoppa. Det är din ärtsoppa. Ja, det är min ärtsoppa. Det är otroligt härligt att kunna få sitta med sina polare och äta middag. Vi alla har ju varit borta nu över hela sommaren. Och nu har vi haft så mycket med insparken så vi har liksom inte kunnat bara hänga vårt gäng. Så att det betyder väldigt mycket för alla att bara få en liten en lugn kväll där vi bara äter middag tillsammans. Kaosmaten här ute. Så, ser. Klockan är 4:05 och jag ska vara på Rigo om 5 minuter. Vi ska se hur mycket jag hinner vlogga där borta. För det känns redan nu som att det kommer bli ganska hektiskt. Jag jobbar som kvällschef på Rigo. Det är där vi har sittningar, EPP:er och nattklubbar. Okej, det är mycket som händer nu. Alla har kommit in på sittningen och nu är det fullt arbete. Nu är jag otroligt trött och jag vill bara hem och sova. Klockan är 6:30 på morgonen och jag ska åka och hämta Kajsa-Lisa från tåget. Jag hoppas att hon inte har tänkt att vi liksom ska starta dagen nu. Att här nu börjar Stockholmshelgen. Nej men jag har druckit min första kopp kaffe nu så jag är så jävla redo att köra igång dagen. Ja. Nu är vi på väg till Naturhistoriska. Vi är på museiturné. Alltså. Jag tänkte om avloppet typ gick förbi min säng så att det kanske luktade extra starkt här. Nej, det var bara jag som hade gått på toa. Holy fuck! De har typ sex hela tiden och typ inga ägg. Det här var läskigt alltså. Jag är otroligt trött idag. Jag har inte sovit så många timmar. Vad är ferronkulit? Folk säger ju inte falafelrulle utan folk säger såsrulle. Var det här kanske en dålig present till dig? Nej. Du kan inte...